dags att lämna paradiset. Men visst hänger ni med oss? Nu kör vi genom en olivlund på en liten grusväg och träden står så nära vägen så att grenarna tar i bilen när vi kör. Det är ju inte tiden för oliver nu så här års, men vi ser hur de ansar och hur de beskär träden. Vi ser hur de klipper gräs och bränner gräs och förbereder inför oliverna och olivsäsongen. Vi passerar den ena olivodlingen efter den andra och så helt plötsligt så ligger det ett litet samhälle. Och i samhällets mitt så finns det alltid en kyrka. Jag tror att många som kanske bor i de här samhällena är också de som har de här olivodlingarna och det är en del av deras försörjning. Vi har ju varit och åkt ett flertal gånger på de här små vägarna runt om Peloponnesos. Det är ju inte första gången för oss. Men ändå så hittar man alltid nya små vägar. Sen är det ju faktiskt så här att ibland så glömmer man. Känner ni igen det? Man kan köra på en väg och man tycker här har vi inte varit förut. Och sen så kan man helt plötsligt upptäcka små saker som man känner igen. Och så inser man, jo, vi har nog varit här förut ändå. Men här tror jag faktiskt inte att vi har varit förut. Men vad är nu på gång då? Är det något fel eller? Så småningom så kommer vi ut till den här lilla orten som kallas Katakolon med risk för fel uttal. Det bor omkring 600 personer här och man kan läsa att man brukar säga att den här orten är porten till Olympia. Dit de gamla grekerna strömmade vart 4:e år i mer än ett årtusende för att fira de heliga spelen till guden Zeus ära. Och det är också porten till den jordbruksprovins som ligger strax intill här. Och Olympia då, som jag nämnde, som ju är också upphovet till det moderna OS. Man kommer med fartyg, med kryssningsfartyg hit och härifrån så åker man då i bussar ut för att titta på de olika sevärdheterna. Och det är till den hamnen som vi tänkte åka nu. Idag när vi kom hit så låg det inga fartyg här så vi fick inte se på det. Men det är ju lite tidigt på året så det kanske inte är så många här just nu. Ja, det här blev fikaplatsen nere vid hamnen. David är mitt i kaffepausen. Och vi är så glada idag för att idag är det den blåaste himlen sedan vi kom hit. Och varmaste också. Och varmaste. Vi har alltså varit här en vecka nu. Aj, aj, aj. Alltså David har längtat efter sockerkakan på Lidl. Har ni hört något så dramatiskt? Och du också. Fast det är mest du. Och vi har varit inne på Lidlar vägen ner genom Grekland. Men i förrgår, då hittade vi. Och det var faktiskt på den Lidl. Eller de har en ny butik nu. Men det var där vi har varit tidigare också. Det är vid den campingen som vi har sovit nu några nätter. Det har varit jätteskönt. Ja.
Alltså den där hunden den vaktar sin hästkompis. För han flyger på bilarna och börjar skälla. Kolla. Men sen vänder han tillbaka till sin hästkompis. Så att han gillar en hästkraft, inte flera. Här ser ni, de har båtarna på landen. Det är ju tidig vår. Så de ligger här och väntar på sina ägare. Några stycken är ute där och håller på och fixar. Ja, jättefint är det. Vi är så tacksamma och glada idag att vi har sol och att värmen börjar komma. Men vad händer nu? Ja, det går bra. Ska David byta olja? Jag ska gå bort och kolla, tänkte jag. Hon kanske har glass här. Då blir det Greklands första glass. Det var väl inte så fel? Nej, inget svar där inte. Det var det här du hade tänkt du skulle ha gjort hemma, men det verkar ju gå lika bra att göra det här. Ja. Jag tror faktiskt han tycker att jag stör. Så här ser det ut på andra sidan vägen. Jag vet inte riktigt vad det är för odlingar. Jag försökte prata med den lilla tanten som jobbar här, men vi kom inte så långt i diskussionen för vi hade liksom olika språk. Och jag försöker hitta hennes ord på Google Translate, men jag hittar inte det. Här jobbar hon som... Hon håller på att vattna sina blommor. Och varför tror jag att han vill prata med mig just nu? Det här är nog första gången jag går ner i en smörjgrop. Men du missade att byta kläder. Men det kanske går bra ändå. Jag tror det. 3 ord i alla fall. Jag trodde vi stannade vid en mack. För det ser ut så. Men alltså, Vad är det? det har nog varit en mack. Men det är ju öppet. Men jag ser inga bensintankar. Nej, men, Skumt. Ja, hon hade lite grejer där inne man kunde köpa till bilen. Och sen måste vi utforska vad det här är för ställe. Aha. Lunch. Ja, vi förstod inte varandra riktigt här, men hon var i alla fall glad och jag förstod att hon gjorde kanske lunch eller middag till sina pojkar. Den här har varit en mack och nu är det 2 bröder och hans mamma deras mamma som har det här. Under ekonomiska krisen så fick de stänga macken, det var inte lönsamt, så nu servar de motorsågar och gräsklippare och allt möjligt. Nu ska David se om vi ska betala något. I have a garage. Så från att ha varit på en mack som inte längre var en mack så är vi mitt inne i en stor stad. Pyrgos heter den. Är inte det något som går att äta? Nej, Äter något sånt. det är gyros du tänker på. Aha.
Och jag tror faktiskt, David, att nu är det ju snart dags för att äta någon grekisk mat. Vi läste någonstans för att köra i Grekland måste man köra som en grek. Vid trafikhuset sväng höger. Och det är nästan som man förstår det, att man kommer nästan inte fram om man inte är lite tuff. När man parkerar någonstans där man kanske inte riktigt ska, då sätter man på varselhusen. Nej, förlåt, jag blinkar sig lite där. Ja. Det är varselblink då. Och då är det som att då är det tillåtet att stå där. Vi har faktiskt inget mål för dagen. Ingen mat. Men vi har mat. Här har vi Sån Lidl. mål har vi. Här har vi Lidl. Men jag vet inte. Ska vi ha någonting eller? Nej, jag vet inte. Vi har väl det vi behöver. God morgon och ny dag. Nu har det hunnit bli lördag och vi har faktiskt varit nu i Grekland över en vecka. Och sista dagarna nu har vi haft jättefint väder. Och det börjar bli riktigt varmt och skönt. Man ser bergen lite bakom här. Det ser ofta ut så här att det är vad säger man? Öppen mark, slät mark. Och sen i horisonten lite längre bort så ser man bergen. Och vi ska upp i bergen så småningom, men inte än. Utan vi ska fortsätta söderut. Vi har varit 2 bilar här. Och jättelugnt. Inte en själ har det varit här. Några hundar. Men de försvann också. De var här en stund igår kväll. Sen så är de borta. Alltså vi tar det ju lugnt. Och idag så behöver vi handla. För att söndagar är de flesta matbutiker vad vi har kunnat se hittills stängda. Och vi behöver fylla upp lite. Och sen så ska vi åka en bit neröver. Vi får se vad det blir. Vi har tittat ut några eventuella platser. Och jag hoppas och tror att ikväll blir det våran första grekiska måltid ute på restaurang. Vi har köpt lite grekisk mat och sådär, men att gå ut och sätta sig och äta och få hela det här med den salladen, souvlaki som vi älskar. Ja, men det ser vi fram emot. Nu har vi ju hållit på det så länge. Varför just Grekland då? Vi tycker om att vara här, vi tycker om mentaliteten, vi tycker om friheten och kanske det här att allt inte är så ordnat. Det gillar vi. Allt är inte så perfekt. Utan man får liksom leta och man får tänka och man får fråga och ja, lite sådär. Jag måste bara säga att alla vägar är inte grusvägar, men för oss så är de flesta grusvägar här. Det tog i lite grann där. När man filmar så känns det som att vi fikar jämt. Ja. Det vill vi ju inte säga högt, men vi gör ju det några gånger. Ja, vi fikade. Vi körde till närmaste stad och handlade. Och sen så skulle David få bestämma hur vi skulle köra. Vi följde efter hans GPS.
Kolla här vilka häftiga stammar. David han letar inte oliver utan han letar burkar. Han ska göra en sån där liten lagring på någonting. Men visst är det häftigt? Alla dessa träd överallt. Så platser här enligt dig. Nej. Nej. Litar ni inte på GPSen nu? Vägen blir mindre och mindre. Jag börjar verkligen tvivla på vart det här tar vägen. Men jag tänker inte säga någonting den här gången. Nästa mycket, ja. Vad är det de där påsen? Oj. Ja, men var är Björn och Bittertråd? Efter flera kilometer så var det här de första människorna vi träffade efter vägen. Här är nog en väg som används för de som har sina odlingar här. Inte tänkt för oss turister. Jag tror vi har kommit lite ifrån. Hör ni vad snäll jag lyckas låta i alla fall? Kanske går det ut. Jobbar de för fullt? Vi kör och vi kör. Jag är lite nyfiken på vad det är här under. Du David, det där är järnpinnar som sticker ut ibland. Jag undrar om det är så många som har åkt här. Nej, det tror inte jag. Oj. Oj, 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 vilken kant det var där. Vägen slut. Blir det ingen grekisk middag ikväll? Och du kör på något träaktigt här under. Så här går det ibland för oss. Jag ska inte säga vem som har sagt vilken väg vi skulle ta. Ni får veta hur det går i nästa film. Så tack för att ni följt med här och kom ihåg att kommentera gärna och gilla. Glöm inte att prenumerera heller. Tack för den här gången. Ha det så jättebra. Hej då!